I oktober 2015 sköts två unga män till döds utanför en villa i Vallåkra. Den idag 69-årige mannen som höll i bössan åtalades för dubbelmord. Och åklagarna krävde 15 års fängelse. Men tingsrätten ansåg att det var dråp och dömde honom till 4 års fängelse. Idag är vi vid hovrätten i Malmö där fallet ska avgöras. Och Lars Kruse, advokat som vi snart ska träffa, han kräver att hans klient ska frias. Det vi anser tingsrätten har gjort fel är att man har lagt alldeles för stora krav på vår klient. Man har ställt krav på honom som man egentligen inte kan ställa på någon människa. Vilka överväganden han har att göra under en extremt kort tid, under extrem press. Och var det självklart att överklaga? Ja, det var det. Det fanns ingen tvekan. Han har inte gjort sig skyldig till dråp. När man ändå åtalad för mord och det blev dråp. Åklagarna krävde 15 år och det blev 4. Det var ganska hyggligt utfall. Jo, men på samma sätt som åklagarna ju var fel på det när det gällde rubriceringen, så menar vi också att de är helt fel på det när det gäller vilken påföljd som ska dömas ut. Alla, det är ni och åklagarna och tingsrätten, är överens om att det här var en nödvändig situation. Och ljuset av det, vad tycker du om åklagarnas krav på mer än 10 års fängelse? Ja, det är lika felaktigt som den ursprungliga rubriceringen, dubbelmord. Ni har kallat ett nytt vittne i hovrättsförhandlingen. Hur tror du att han ska kunna bedöma gärningen på ett annat sätt? Ja, vad vi hoppas kunna tillföra och hjälpa hovrätten med är naturligtvis kunskap om hur en människa som befinner sig i en extremt pressad situation fungerar och hur den personen reagerar. Det är vad vi hoppas på. Och det är naturligtvis sett mot bakgrund av att vi anser att tingsrätten har ställt alldeles för höga krav på vår klient. Hur mår din klient idag? Han är självklart märkt av den här händelsen och av den långa tiden i häktet. Han kommer ju sannolikt att få bära det här med sig under resten av sitt liv. Slutligen, vilka reaktioner har han fått möta från omgivningen efter tingsrättens dom? Han har nog i huvudsak mötts av förståelse.